Mitt exempel handlar om att kolla på hur hastigheten av lignin försvinner när man kokar den i kraftkokning. Och specifikt så kollar jag på hur liksom storleken på träflisen kan påverka hastigheten. Jag tror det är väldigt viktigt för att dels så kollar jag på de här mindre delarna, då, mindre storlekarna, vilket är liksom träflis som kanske idag inte riktigt används för att de ofta kanske blir överprocessade i kokningen. Så oftast använder de kanske idag mer för energi. Så då kan det vara lite intressant att se hur dessa kan istället användas för att göra pappersmassa som man då kan få ut en produkt av istället. Så man då kanske kan använda träet på ett mer resurseffektivt sätt. Vi behöver ställa om för framtiden, att använda mer biobaserat för att kunna få en bra framtid. Och så tycker jag väldigt intressant att se hur man kan ta tillvara på vår biomassa på bästa sätt.